Har ni tänkt på, ni som ivrar efter fred? Jag kan säga så här, jag var också likadan. Jag längtade efter fred, jag var en total fredsivrare. Freden hit, freden dit, jag dyrkade freden. Och vad hände när jag fick fred? Inte ett jävla skit. Någonting är fel. Vad fan, det hände ingenting. Vad gör jag nu? Ja men, vad händer nu? Någonting är fel. Och det här är så otroligt vanligt så att fredsivrare, professionella fredsivrare särskilt, de har ingen aning om hur det känns när de får sin fred. Då har de ingenting mer att göra längre. De har ingen betydelse längre. De känner inte till vad de ska vara. Vad ska jag vara nu istället? Så man letar upp ett nytt krig. Att kriga fredligt om. Och inte bara så fredligt, ärligt talat. Många fredsivrare, de är fruktansvärda att tala med. För de får fan aldrig nog av att kämpa ner varenda människa de möter och ser. Hat driver dem. Många gånger om. Det här är tyvärr sant. Fredliga fredsivrare finns nämligen inte. Jag har aldrig mött någon verkligt fredlig fredsivrare. Det finns säkert några stycken. Och jag kan nämna mig själv som det bättre eller det sämre exemplet. Ni får välja själv. Men jag fick verkligen min fred. Men då kan jag tala om för er. Jag var redan så här fredlig. Precis lagom. Varken glad eller snäll. Och vänlig jämt. Och när ingenting händer, då se till att någonting händer. För annars har ni helt rätt, alla kära fredsivrare eller okära sådana. Då händer inte ett skit. Det kommer ni aldrig styrma. Så jag önskar er alla en fin dag och hitt på något. Och inte fan vet jag, säger någon här till mig. Men jag kan hålla med. Det här med fred. Det är inte riktigt vad alla tänker sig så noga för om alla gånger.